fordi Thomas jobber så jævlig mye. Så nå får han 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Det er de som er jækla krefter. Er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Hva er det ingen for? Pappa! Så det der er kontrolleret. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det er lugnt, det er lugnt. It was controlled, and then they are. They yeah. He got so scared right that he ran away from the table. What? Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Du kan inte bara mumla. Jag är rädd att vi ska skilja! Kom sig ut av vinden så att du kunde dem tillbaka och grav dem upp. Du gråter